men det är fan, det får inte vara sen. Jag märker ens att jag är här. Vad menar du? Alla hatar mig. Leon hatar mig. Ingrid hatar mig. Fattar inte det blev så här. Alltså, det är bara för mycket. Alltså skolan fan döda mig. Det pjär som fan aldrig klar. Jag vet att det är mitt fel. Amanda bryr sig inte så skit. Justins kompisar? Ja, ingen bryr sig. Det är inte sant, okej? Okay? Det där var... Alltså, du och Leon är väl fortfarande... Eller? Låt mig bara...